Lars-Gunnar Björklund var en nyfiken sportjournalist som ständigt utvecklade sig och sitt arbete. Och han var aldrig rädd att möta svåra frågor. I den andan och med målet att utveckla och driva svensk sportjournalistik framåt delar Svenska Spel och Svenska Sportjournalistförbundet ut Lars-Gunnar Björklunds stipendium till den som vidgar sportjournalistikens gränser. 2018 års vinnare vill tackla ett viktigt och aktuellt ämne när idrotten hamnar i kläm i världspolitiken. Jag heter Per Sandberg, är 33 år gammal och är sportchef på Piteå-tidningen där jag skriver om all möjlig sport. Jag har valt att skildra idrottslivet på Krim som är en halvö som tillhör Ukraina. Men för 4 år sedan gick ryska trupper in och tog över den här halvön, vilket naturligtvis har påverkat situationen för människor, idrottsklubbar och såklart den enskilda idrottsutövaren. Vi vet till exempel att Simferopols fotbollsklubb som både har vunnit ukrainska ligan och kuppen och deltagit i kval till Champions League inte längre får delta i fotboll varken i Ukraina eller Ryssland, utan man får bara spela en regional liga. Jag kommer att arbeta med det här under 2018 och före nästa jul så kommer jag att publicera det här i Piteå-tidningen. Det känns väldigt hedrande, kul, inspirerande att få Lars-Gunnar Björklunds stipendium, för han är en riktig legendar inom svensk sportjournalistik.